När kyrkan byggdes på 1100-talet såg den annorlunda ut jämfört med idag. Bland annat låg vapenhuset ända fram till sista delen av 1700-talet, där sakristian finns idag. På 1100-talet hade kyrkan inget torn utan klockan upphängde i en fristående klockstapel. Det nuvarande tornet är byggt 1830, och ersatte ett tidigare torn som aldrig kom till användning eftersom detta första torn rasade när man skulle hänga upp den stora kyrkklockan. Det nuvarande tornet har dock ändrat utformning. Hur det såg ut i mitten av 1800-talet kan vi se på en målning av Carl Johan Fahlcrantz. I tornet hänger idag en storklocka skänkt 1750 till Andra Rums kyrka av Kristina Piper och gjuten av Andreas Wetterholtz i Malmö. Den mindre klockan är gjuten 1868. Det fanns en tid en annan liten klocka i tornet, men när båda klockorna ringde samtidigt lät det illa och den lilla klockan byttes ut mot en annan klocka som hängde i en klockstapel på Almenbruket. Redan i början av 1700-talet byggde man ut kyrkan med ett långhus åt norr, den så kallade Verka-kyrkan. På kyrkans norra gavel står invid årtalet 1767 initialerna C.F.P. och U.C.M. som står för Carl Fredrik Piper och Ulrika Charlotta Mörner. Karl Fredrik var son till Kristina Piper som räknades som den skånska byggnadshistoriens viktigaste byggherre och som lät uppföra flera gods och grundade flera fidelikommiss. Av de åtta barn hon födde var sju flickor. Karl Fredrik Piper som följaktligen var hennes enda son lånade pengar åt församlingen så att man kunde bygga ut kyrkan. Som tack för detta fick ätten Piper lov att inreda två gravvalv under kyrkan. Grevinnan Kristina Piper på Kristinehopps slott var patronus och ägare av Alnbruket. Hon hade redan år 1742 på egen bekostnad låtit flytta ut koret åt öster samt uppföra ett nytt altare skapat av barockmästaren Johan Järling. I samband med utbyggnaden av kyrkan åt norr flyttades detta altare och står nu i det nuvarande huvudkoret i söder. Kristina Piper skänkte 1742 även den nuvarande predikstolen som utfördes utförd av samma mästare. Dopfunten är av både okänd ålder såväl som stenart, men det finns likheter med utformningen av medeltida dopfuntar som finns i bland annat Långaröd, Skepparslöv och Vitskövle. När man 1930 genomförde en omfattande restaurering av kyrkan frilade man bland annat takmålningarna i apsiden föreställande evangelisterna Lukas Moxen och Johannes Mörnen. Det är målningar som utförda på 1480-talet av den så kallade Evelövsmästaren. På norra sidan i apsiden finner vi också målningar föreställande yttersta domen med delar av Sankt Per och de saliga människorna stående vid himmelrikets portar. En senare kalkmålning från 1619 finns också på absidens norra sida och utgörs av ett Series Pastorum, en prästlängd från 1517 till 1619. Triumfkrucifixet som hänger på det medeltida korets södra vägg dateras till 1600-talet. Ett par snidade soffor i ek med dekor föreställande slingrande drakar är signerade Anton Palmqvist år 1935. På läktaren i Verkakyrkan mot norr står kyrkans orgel tillverkad 1879 av Salomon Molander i Göteborg men senare 1999 renoverad av en i Lund. Orgelfasaden ritades på 1870-talet av arkitekt Otto August Mankell.